Tjena allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaks till kanalen. Idag ser vi ut med ett solt väder, vi är på fotbollsplan tillsammans med Lucas Inge, ni känner nog till mig, jag är verkligen väldigt lugn och så även på fotbollsplanen. Eller ska vi se? Idag tänkte vi att vi ska köra en gammal helig call-out penalty. Så att vi går igenom reglerna lite snabbt. Man delar in målet i fem områden. Vi har höger uppe, vänster uppe, vänster nere, höger nere och mitten. Och då ska den som skjuter egentligen gå fram till kameran, välja ett område man skjuter på, till exempel höger uppe. Sen gå och dra kraft och skjuta höger uppe då. Sätter du den där så får man poäng. Mm. Och ja, det är ett ganska litet mål också, så att det är femmande mål. Så det kan ju bli lite svårt. Mm. Jag börjar stå. Ser du hur jag går? Jag tror att han kommer missa hela målet ändå. Jag kanske slänger en handske på den. Nej, fan sant. Jag tror bara fotboll. Därlig. All right, så att... Ska vi börja med att testa Lukas? Höger uppe. Vi testar höger uppe. Se hur det går. Fy fan! Det var nog en ställskapbild. Det var höger uppe. Åh herregud. Här är den mest brutala felträffen jag har haft i mitt liv. Jag drar en. Ja, men ska vi dra den vänster ner nu? Ja, vi gör. Vänster ner nu. Jag tror att Kong får skärpa till sig. Det här håller inte. Jag är ouppvärmd, okej? Okay? Ja. Nej, jag ska bara dra den i mitten, rakt i hans vatten. Fula jävla ansikte. Där kommer jag ta vart i sikte den här gången. Okej, så jag har höger nere och vänster uppe kvar, så vi tror vi drar höger nere. Nej, det har inte varit bra aim idag. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine. Det finns ju bara en kvar i vänster uppe, det är bara att dra den där. Redo? Det där var fem. Fem skott. Fem missar. Kommer du alltså fem skott, fem missar. Var ens på rätt ställe? Inte denna gång. Jag var det sista i alla fall nära. Men du, vet du vad? Nu ska jag göra det här och jag kommer göra det betydligt bättre. Det är helt övertygad. Det är svårt, det är sämre. Ja, det är det fan. Du har en jävligt bra poäng där. Okej, okay, nu var det min tur. Jag tror att jag kommer lägga första höger nere. Så vi kör höger nere på den här. Det är ju så nära! Så nära! Rätt sida i alla fall. Så rätt det inte gick in. Nu tar vi en i vänster kryss. Perfekt upp vänster. Okej. Det här var bland det sämsta jag gjort. Det får jag ändå medge. Det var på kongnivå. Men vi får höja oss till nästa gång. Okej, okay. Jag är sugen på en revansch på högt upp. Så jag drar en högt upp höger nu. Höger uppe, blev höger ner och framförallt utanför mål. Jag har två chanser kvar, jag kan komma i mitten. Eller vänster nere. Och jag går på... Det är mål, det måste räknas som mål, det måste räknas som mål. Då, hallå, eller hur? Mål. 1-0. En kvar. Det ser ut som att han vet vart jag ska skjuta någonstans. Så att vi siktar på att skjuta ner.
in det lättaste skottet också, det är det värsta. Alltså jag började bara ställa fram foten. Ja. Vad hände? Jag orkar inte. Vad hände, Fjong? Hur sammanfattar vi det här då? Hemskt. Jobbigt. Det... Känner du lite gråtfärdig till och med? Ja, men det känns som du vet när man dricker Nocco och sen inser man inte en koffeinfri. Ja. Ah. Det är den känslan jag har just nu. Ja, det är jobbigt. Ja, man bara... Håller inte. Men ja, det var väl allt för den här videon då. Det var ju inga jävla sudden death då. Så att ni får inte in Lukas. Vi kommer ju att få på sig spanskan också. Och vi kommer ta våran hämnd. För nu är jag uppvärmd. Se vad som händer. You just poked the bear. Oh. Så tack för att ni kollat. Ni får ha det bra. Om ni är nya till kanalen kan ni prenumerera där. Och om ni vill se lika mycket lycka där eller där så får ni ha det bra. Tack för att ni kollat. Hej då.